God kväll. Natten till idag så blev det bråk i centrala Stockholm inför dagens allsvenska fotbollsmatch mellan AIK och IFK Göteborg med slagsmål och skadegörelse. Och efter matchen nu ikväll så fortsatte bråken. Bråket mellan fotbollsanhängarna började när Göteborgssupportrarna var på väg till sina bussar parkerade utanför matcharenan. Sammanlagt ett hundratal personer deltog i slagsmålet. 8 personer greps för våldsamt upplopp och ytterligare 10 omhändertogs för fylleri och störande av ordningen. Det låg bråk i luften redan före matchen. Igår kväll greps flera personer i samband med ett supporterbråk i centrala Stockholm där ett stort antal tillresta Göteborgsanhängare var inblandade. Ett 50-tal personer slogs med knivar, metallrör och hemmagjorda batonger. Polisens extra styrka var inkallad enbart till matchdagen eftersom det hittills varit mycket ovanligt att supportergäng anländer en dag före match. Det är väldigt allvarligt när folk tar sig tid att resa upp dagen före, dygnet före en match och är bara ute för att slåss och inte se på fotboll. Det tycker vi inte om. Jag förstår inte riktigt hur man ska ha koll på dem. Vi vet väldigt väl vilka de är, men hur de rör sig och hur de reser och bokar in sig på hotell i andra namn och så vidare. Det är väldigt svårt. Jag ser inte riktigt hur vi ska kunna kontrollera det just nu. Det blev stökigt också vid Stockholms centralstation när de sista Göteborgsfansen klev på tåget vid 8-tiden på kvällen. Ytterligare 5 personer omhändertogs för störande av ordning. Vi återkommer med bilder från själva matchen i slutet av den här sändningen. 2 personer omkom och 4 skadades när 2 fritidsbåtar kolliderade i hög fart utanför Djurgården i Stockholm natten till idag. Båda förarna misstänks ha varit alkoholpåverkade. Och nu vill polisen ha tillstånd att göra nykterhetskontroller till sjöss på samma sätt som längs vägarna. Mellan 30 och 40 knop höll de båda fritidsbåtarna när de i natt kolliderade inne i Stockholm mellan Nacka och Blockhusudden på Djurgården. Den ena båten kom i land på Blockhusudden och i den båten fanns 2 män. Båda var lättskadade. Den andra båten fortsatte över viken och till Nacka. Och vid Nacka strand så kolliderade den lite mindre båten med ett betongfundament. Och när vi kom på plats så hittade vi en död kvinna i båten. Vi hittade också en mycket svårt skadad man och vi anträffade också en person till där, en man som hade svimmande lyckats ta sig i land. Ytterligare en man som först saknades hittades senare död. De båda förarna har under dagen anhållits misstänkta för sjöfylleri och grovt vållande till annans död. Och nu kräver polisen att sjölagen ändras så att det blir lättare att upptäcka fyllerister på sjön. Möjligheten att få göra slumpvisa alkoholtester är ett krav. Vi skulle få en bättre bild av hur vanligt det är att man är berusad. De flesta är inte så berusade så att vi märker det utav. Medan de en del har druckit alldeles mycket. Och det är de här som har druckit alldeles mycket. Det är de som vi vill åt. Vi måste ha en indikation. Vi måste ha en misstanke för att kunna ingripa mot någon. Och den misstanken kan ju bero i lite olika saker. Man kan gå på grund, man kan krocka. Eller man kan lägga till lite klantigt. Eller man kan köra för fort eller med släckta lanterner. Men någon form av misstanke måste vara för att kunna ingripa initialt. Det anses som den sista friheten att vara ute och åka båt. Men det frestar på säkerheten till sjöss. Det är inte bra. Sjöpolisen Dan Östman deltar i en statlig utredning om sjölagen och han vill ha särskilt stränga regler för sjöfylleri i riskfyllda och tättrafikerade områden, till exempel hamnar och vissa farleder. Och idag finns inga absoluta promilleregler. Om man är begränsad till vissa områden då kan man ta samma promillegräns som man har till land. 0,2? 0,2 ja. För då behöver man inte chansa på att man kan dricka 3 eller 4 starkare utan då vet man att man inte kan dricka någonting i princip. De lågor som slog ut från Concorde-planet som kraschade utanför Paris i veckan kom sannolikt från en stor bränsleläcka och inte från någon av motorerna. Det här uppger den franska haverikommissionen nu ikväll. Men man går inte in på vad som i så fall orsakat läckaget. 114 personer omkom vid olyckan som inträffade i tisdags strax efter start från Charles de Gaulle-flygplatsen. I Tjetjenien fortsätter gerillan sina attacker mot de ryska trupperna. Detta trots att de ryska generalerna hävdar att man krossat allt motstånd. Den ryska truppkonvojen hade precis lämnat Grosny på väg söderut mot Kaukasusbergens utlöpare när gerillan slog till. Vittnen till eldöverfallet säger att striden pågick i över en timme men den ryska militärledningen uppger att inga ryska soldater ska ha stupat vid det här tillfället. Under helgen har den tjetjenska gerillan genomfört fler attacker, alla i likhet med det här bakhållet i utkanterna eller närheten av Grosny.
Samtidigt bekräftar ryska regeringstalesmän att man i fredags inlett direkta förhandlingar med den tjetjenske presidenten Aslan Maschadov. Precis som tidigare kräver ryssarna att de tjetjenska styrkorna villkorslöst ger upp och kapitulerar. Men Maschadov och hans gerillabefälhavare har stått emot den här senaste ryska kampanjen i snart ett år. Helgens attacker djupt in på ryskkontrollerat område vittnar om att tjetjenernas motståndskraft ännu inte är bruten. I Venezuela går närmare 12 miljoner röstberättigade medborgare till valurnorna idag. Det handlar om både president- och parlamentsval. Och den sittande statschefen generalen Hugo Chavez tippas vinna valet. De första resultaten väntas komma någon gång imorgon. Och i Philadelphia i USA förbereder man sig för det republikanska partikonventet som börjar imorgon. Där kommer George W. Bush, son till förre presidenten Bush, nomineras till det republikanska partiets presidentkandidat i valet i november. Bush har redan utsett sin vicepresidentkandidat Dick Cheney som var amerikansk försvarsminister under Gulfkriget. Och nyheternas utsändare är på plats i Philadelphia för att bevaka konventet och kvart över åtta imorgon bitti så får vi ett längre reportage därifrån. Så till kvällens enda allsvenska fotbollsmatch, toppmötet mellan tabelltvåan AIK som alltså tog emot tabelltrean Göteborg. Hörna IFK Göteborg. Håkan Mild noteras för IFKs första möjlighet. Efter 15 minuter så dog faktiskt den första halvleken. AIK lyckades inte komma igenom IFKs bastanta försvarsmur. AIK fick faktiskt inte väga ett enda skott på mål i den första halvleken. Men inte heller IFK mäktade att få bollen på mål under de första 45 minuterna. Inledningen på den andra halvleken betydligt piggare. Novakovic till Isisaki. Nicken tvingar Bengt Andersson att tända ut rejält. Även IFK skapade nu fler chanser. Per Karlsson nära att överlista Mattias Asper. Men andra halvlek blev som den första. Fantasin tog slut och passningsvägarna likaså. IFK-spelarna verkade nöjda med en poäng. Men i den sista minuten hände det här. Patrik Långås Andersson avgör för IFK. 1-0 till IFK Göteborg alltså. Och mer fotboll. Två av våra svenska proffs har varit i hetluften idag. Skotska Celtic i ligapremiär borta mot Dundee United ikväll. Och Henke Larsson gör 1-0 i slutet av den första halvleken. Matchen slutade 2-1 till Celtic. Och i Manchester United gjorde Jesper Blomqvist comeback. Och han slog inlägget fram till Ole Gunnar Solskjärs drömmål när United mötte Division 3-laget Shrewsbury i en träningsmatch. United vann med 8-1. Och det här målet får sätta punkt för nyheterna ikväll. Nu kommer Peter Kondrup med en väderprognos. God kväll. Vädret i samarbete med AMF Pension. Och idag har det varit ganska soligt och varmt med temperaturer på upp mot 25 grader på många håll, lite drygt på sina håll också. Och en del regnskurar på eftermiddagen. Och den här vädertypen, ja, den får vi även imorgon på många håll, både i Sverige och runt om i Skandinavien och de norra delarna av kontinenten. Över brittiska öarna, där kommer in ett lågtrycksområde med ett regn. Men längre söderut här över väst, sydväst och södra Europa så är det högtryck som dominerar och är soligt och varmt väder. Och även i den sydöstra delen av Europa så är det riktigt varmt. Med över 30 grader på de allra flesta håll. Här hemma så börjar dagen imorgon med ganska mycket sol, men stackmolnen de växer till fram på dagen. Och man får räkna med en del regnskurar, framförallt i västra Svealand men också här uppe i de norra delarna av Norrland. Och temperaturerna, ja, de stiger till mellan 20 och 25 grader och precis som idag så blir det troligen varmast någonstans här i Värmland. Längst ner i söder så kan det komma in en del dimmoln och där stannar temperaturen under 20 grader. Och lite svalare blir det också i fjällen och längst uppe i norr. Och vindarna, de blir västliga imorgon och det blir mest måttliga vindar. Möjligen så kan de bli snudd på friska längs sydkusten. Och det kan också bildas lokal sjöbris här längs med ostkusten från Svealand och norrut. Och ser vi vidare sen till på tisdag, då kommer det in lite svalare luft över de allra nordligaste delarna av landet. Och det blir också ganska mycket moln och en del regn och regnskurar. Men annars ganska soligt väder med en del lokala eftermiddagsskurar. Och i sydväst, ja, där närmar sig ett nytt regnväder. Jag tackar för mig och önskar en fortsatt trevlig kväll. Hej då!